Ja, då står vi här med Tim Juel, matchens profil inför vad som nu blir match mot Skellefteå istället för Växjö. Förändrar det någonting för dig? Nej, det är snabba puckar. Samma förberedelser oavsett motstånd, så att nej. Nej, jag kunde tänka mig att svara också. Du har varit utanför gänget ett tag här nu beroende på sjukdom, men hur är status nu? Hur känns det? Nej, men det är bra. Fick sitta i karantän i 5 dagar där och som är restriktionerna just nu då. Så att, nej, men det kändes bra igår när jag kom tillbaka och kändes väl inte som att jag hade varit borta i 5 dagar. Utan jag kunde ju träna på hemma hyfsat bra i alla fall. Så det var skönt att känna på is igen igår. Jag har ju smygkollat lite på, jag har smygkollat på alla spelare när ni inte kollar och sådär, men och kollat på era förberedelser. Du känns ganska nördig i din uppladdning inför match. Hur berättar lite om dina rutiner inför en batalj? Nej, men jag har väl mina liksom, uppvärmningsrutiner bara för att förbereda kroppen så att man känns bra inför match och träning helt enkelt. Och det är väl inte så stor skillnad inför träning eller match utan... Jag vill noga från topp till tå i stort sett. Mm. Som målvakter brukar vara noggranna. Om vi ska se lite på ett längre perspektiv bakåt. Din första SHL-säsong, eller halva första SHL-säsongen ska man väl säga, är lagd i handlingarna. Hur sammanfattar du den? Nej, men det väl känns som att jag har tagit steg hela tiden. Ungefär som jag gjorde när jag kom upp till Hockeyallsvenskan. Det är alltid en process att komma in i en ny liga och anpassa sitt spel efter de förutsättningarna som finns i det laget och den ligan. Så det känns väl som att det har blivit bättre och bättre, tycker jag. Och ditt mål, om jag minns helt rätt, det var att stå så många matcher som möjligt. Sa du i alla fall på Gotland när vi snackade. Har du fått stå så mycket som du hade hoppats eller planerat för? Ja, man vill stå så mycket som möjligt, men jag tycker väl ändå att jag har fått chansen och visa vad jag går för i alla fall. Sen har jag väl missat nästan en handfull matcher på grund av sjukdom nu också. Så att, men jag skulle väl säga att jag har fått stått hyfsat mycket ändå, men man vill ju alltid spela mer. Såklart. Men det känns ändå som att du har tagit an uppgiften på ett bra sätt. Du har känts lugn och trygg och liksom bara fortsatt från det vi såg i Hockeyallsvenskan förra året. Känner du så själv också eller hur är tankarna? Jo, men det har väl mycket med förberedelser och trygghet i mitt eget spel att göra. Att jag gör inte så mycket annorlunda utan jag fortsätter liksom på samma bana jag har gjort de senaste 4-5 åren i förberedelser och sånt där. Det är väl egentligen bara farten som man behöver anpassa, så att det har gått bra än så länge. Ja, det känns som att farten inte har varit något problem för dig egentligen så sätt. Men alltså det är inte ofta man får stå här med spelare som har fått kunna se matchen från sidan, så som du har gjort i de här matcherna i och med din karantän. Vad säger du om lagets insatser med tre senaste som du har missat? Ja, vi hade ju riktigt vass offensiv hemma här mot Frölunda. Tycker väl att försvarsspel behöver väl bli lite tajtare kanske. Tycker vi har gett bort lite puckar i onödan och även ett par kassar. Så att det är väl framförallt det vi behöver vässa på för offensiv kraft vet vi att vi har. Även om det har gått lite tyngre nu senaste bortamatcherna. Men imorgon är det ju hemmamatch igen så att på till igen bara. Och vad blir viktigt den hemmamatchen som nu är mot Skellefteå som vi nämnde innan? Nej, men det är väl att följa våran gameplan och liksom att alla jobbar för varandra. Det som vi har gjort bra den större delen av den här säsongen. Så det är ju bara att fortsätta på de bitarna som har gett oss framgång än så länge. Jag förstår att du inte kommer säga att du tippar matcher, men jag frågar ändå. Tippar du matcher? Nej. Hur är det slutar måndag? Om vi bortser från resultatet? Nej, men det blir ju vinst. Kan man tippa något annat? Bra. Tack Tim.